Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag ska vi dyka in i LO Cosmetics, en av de mest populära från förra året. De kom in, gjorde sin första adventskalender, sopade banan med allihopa, sålde slut på en minut och så peace out och gick därifrån. Och det är det sjukaste i kalender. Alltså jag hann inte ens med själv förra året. Jag bara, vad i helvete hände just? Och det här är deras 2023 upplaga och jag har fått äran att få ytterligare en. Och en av dem så kommer ju såklart ni att få hem, helt orörd och vacker. Så den puttar jag bort här borta på bordet och idag ska vi alltså dyka in i den här. Hur man vinner adventskalendern, det står nere i beskrivningen, så på alla mina videor där du kan vinna en kalender. Och jag blir jätteglad om ni liksom följer alla regler som det står, så blir det mycket enklare för mig att dra en vinnare sen när det börjar närma sig. Och så här ser den alltså ut. Det här är alltså en necessär med massa påsar i, och påsarna ser ut så här i papper. Och ni vet redan det här, men jag känner att jag måste säga det här. LO Cosmetics är ett utav, men också kanske till och med mitt absoluta favoritmärke. Linda Hallberg som har startat märket är ett utav mina största förebilder och hon är en helt fantastisk människa. Och resten utav damerna och herrarna som jobbar på LO Cosmetics är också så härliga. Jag har träffat dem många, många gånger och jag vet att ni tittar på det här och ni förtjänar verkligen den upphöjningen. Jag älskar LO Cosmetics, de har hittat på så mycket kul. Och i år så kör de samma necessärkoncept för det var så jävla populärt förra året. Årets upplaga är grå. Jag har också hört, oh här står en liten lapp. We are so excited that you finally are have this year's holiday calendar in your hands. Det är 25 stycken surprises, inkluderande teamfavoriter, bestsellers och lite nya produkter. And I'm very excited about it. Boom! Okej. Och de har också gjort lite förbättringar med själva liksom necessären, eller vad man ska säga i år. Jag kan visa den när den är tom i slutet liksom. But it feels really really nice. Men det är samma koncept på necessären som förra året. Nu slutar vi tjata med att tävla om den här, för att jag tror att den här kommer att vara bomb. Jag länkar givetvis en reklamlänk här nedanför. De har ett förköp för de som har nyhetsbrevet eller så, som är medlemmar är det kanske. Först, jag skriver alla detaljer om försäljningen nere i beskrivningen. Men jag har en reklamlänk och jag är jätteglad om ni går via den, om jag har hjälpt er att bestämma. Men nu skiter jag i det och hoppar in i lucka nummer ett. Eller ska också att det är lite papperspåsar. Jag vet vad det här är. Alltså jag har ju i stort sett allt från LO Cosmetics, för det är mitt favoritmärke. Sa just att det är mitt favoritmärke, men det är det, shit. Och I'm very excited about it. Okej, jag är så glad för att det är papperspåsar, för det betyder att jag kan slänga ner lite på marken idag. Det här är LO Cosmetics Shaping Light och det här är Warm Glow som är deras mittenfärg. Det här är en highlighter, eller alla LO Cosmetics produkter är väldigt multifunktionella, men ser det som en highlighter. Men basen är ganska transparent, så den kommer funka på så många hudtoner. Den är fin att blanda i din foundation, under foundation, på din foundation, i din dagkräm, alltså you name it. Ger den finaste lysten. Och den här som heter Warm Glow då, som inte är den ljusaste, passar så bra på så många, om inte alla hudtoner typ. Ljuvlig. Det finns en ljusare, det finns en mörkare, eller finns det en mörkare? Jo, det finns fortfarande en mörkare, eller det finns en mörkare. Men jag har också använt en ljusare en hel del, den är ljuvlig och den är såklart i full storlek. Very excited about it. Lucka nummer två. Alltså jag har satt nu ni, nu blir det crazy. Okej, vi har fått deras Velvet Couture Liquid Lipstick. Det här är alltså deras i orange red för övrigt. Det här är alltså deras typ, vad ska man säga? Jag skulle vilja ha en liten. Varför har jag inte varit och hämtat min pincetten? Jag har suttit här och öppnat kalendrar hela dagen och inte varit och hämtat min pincett att hjälpa mig att bryta in i saker. Men det här är alltså deras flytande läppstift som är i den här förpackningen svinsnygg superlax. Och det är typ som en, ja men det är typ som en mousse liquid lipstick. Alltså inte super transfer proof, det sitter väldigt väldigt bra och det fejdar väldigt fint. Och den här orangeröda är enormt, enormt fin. Så smickrande, okej. Två fullstorlekar av två möjliga. Det här är en dyr kalender, men om ni har sett förra årets jävla kalender så vet ni att förväntningarna är 1 miljard procent, för att det är så sjukt alltså. Vilket värde det är på det här. Lucka nummer tre. Oj. Det står också en lapp i varje, ser jag. Nej, det kanske inte är, det kanske inte är i alla förresten. Men i den här till exempel så står det: this is season to sparkle and now it's time to shine. Scan for a holiday competition. Så håll utkik efter små lappar. Det här är i alla fall deras Interstellar. Och det är väl deras bästsäljare i Collision, eller? Jag ska se.
Jajamän. Och det här är alltså deras första formulär på flytande glitterögonskuggor. Och de här är så fina verkligen. Personligen så föredrar jag den nya formulan, eller den nya typ glitterskuggan, alltså deras Sparkle. Som kanske finns, eller jag hoppas upp det. De är så fruktansvärt fina. Men hur som helst så är det här Interstellar och den är superfin. Jag säger bara det, 3 av 3 luckor, fullt och lekar. Hur många märken som inte är en e-handlare utan som är liksom sin egen märket liksom, gör en kalender där 3 av 3 luckor är fullt och lekar, då? Inte många. Vi har fått en core crayon som är liksom deras, i svart. Alltså deras gel eyeliners som är svinbra alltså. Det är en av deras core produkter som de släppte. Alltså det kan ha varit det första de släppte. Jag kommer inte ihåg. Det är typ 5 år sedan. LO Cosmetics har fyllt 6 nu eller? Eller fyller 6. Hur som helst så är det här alltså färg nummer 6. Eller nej, det är det inte. Det är inte alls det. Det är inte färg nummer 6. Färgen är svart. Och de här är svinbra. Och de här som heter core då. Här ser ni ett stor black kanske. Core är liksom typ så här vit, nude, eller nej, vit, beige, det är bara nude för mig, inte för alla. Svart, grå och så vidare. I love that for us. Mascara. Det här är, alltså jag glömde typ bort hur bra de här är. För att jag har inte haft den på ett tag nu, men det här är deras Infinity Power Lash. Och det här är soft volume, vann bästa mascara. Alltså mina årsfavoriter förra året, 2022 eller 2021. När släppte de här, det måste varit 2021 eller? Nej, 2022. Skitsamma. Vann årsfavoriter, fantastiskt trevliga mascara. Finns ju 2 varianter. Soft volume är den som jag tror är mest populär också. Svinbra. Verkligen så bra. Jag kan också tipsa, jag vet inte om den är här i, men de har en vattenfast mascara. Som heter Infinity Lash tror jag. Blå är den, förpackningen. Den tillsammans med den här är sjuk. Ta den här först och sen så när den har torkat så lägger du på ett lager med vattenfast. Så får du den sjukaste finishen av den här och det vattenfasta. Ifrån den andra formulan. Viktigt. Lipcrayon har vi här. CP eller Cherry har vi fått. Åh, pappa. De har ju då crayonsen och de är godkända liksom för läppar och ögon och kinder och you name it. Men de här som är i beige förpackning eller vad man ska säga. De är liksom lite mer gjorda för the lips. De går som sagt att använda jättebra på ögonen och så. Men det här är alltså mer för läpparna. Och de här är så bra. Som sagt, älskar Hello Cosmetics. De har också vunnit årsfavoriter hos mig. Och det här är den roströdiga färgen som heter Cherry. Very, very nice. Indeed, very nice. I like it so much. Jag har alla de här grejerna. Hittills. Men jag äger allting ifrån Hello Cosmetics. Jag tror typ det. Det är några saker som inte är gjorda för min hud. För att jag har torr hud. Och en del saker typ för oljud och sånt. Men allting, jag tror att jag äger allting eller har ägt allting. Ah, en liten pen vetor är. En av de bästa på marknaden, kanske den bästa till och med. Det är en liten pennvässare som man absolut behöver i sin grej. Och så är det en liten speta som man kan plocka bort skräpet med. Ljuvlig, har använt sedan dagen den släpptes. Och sen slutade jag använda allt andra. Och nu har jag bara min egen sån här. I'm very excited about it. Undrar om vi kommer få några penslar i den här. Jag älskar deras penslar, de har gjort om dem lite. Och jag trodde typ inte att jag gillade dem lika mycket först. Men nu gör jag typ det då. Alltså, nej men det är bara så. Jag talar ur en bias synpunkt. Eller Cosmetics kan inte göra något fel. Lucka nummer 8. Är det 8 redan? I'm very excited. Det är 2 saker i 8! Det är brynpennorna! Oh my god! Vi har fått deras Infinity Brow Pen. Och det är alltså en brynpenna. En mikrobrynpenna ni vet. Med en spoolie. Och vi har fått i 2 färger. Top och dark brown. För att vi ska kunna hitta en färg som funkar. Jag skulle säga att taupe dock som jag har använt. I en sån färg som funkar på otroligt bra. Jag orkar inte slita bort plasten försiktigt. Men de här är jättetrevliga. Jag fyller ju i mina bryn extremt lite. För att jag har så jävla mycket bryn liksom. Jag behöver liksom inte fylla i dem så mycket. Jag har tidigare haft ganska mycket hål. Så här ni vet i änden här borta. För att jag plockat sönder dem när jag var yngre. Men brynserum har hjälpt med det. Så att jag har inte det problem. Så jag fyller i dem så himla sällan. Men de här är jättebra. Brynprodukterna från Hello Cosmetics får alldeles för lite hype. De är jättebra allihopa. Inklusive från mig, det här är min favoritprodukt, punkt, ifrån Hello Cosmetics. Ni ser det i varje video jag gör.
Vi ser den i varje video. Jag pratar om den varje vecka. I alla favoritvideor jag någonsin har gjort. Vi har puffen. Det här är världens bästa puff. Det. Allt annat är så här. Åh, den är väldigt bra. Det skulle kunna vara det bästa. Nej, nej. LO Cosmetics puff är världens bästa puff. Och det, motherfuckers, skulle jag ta gift på. Formen, hållbarheten, mjukheten. Det funkar med krämprodukter, det funkar med puderprodukter. Det funkar med allt. Det här är den enda jag använder. Alltså, punkt. Kanske testa något nytt lite då och då. Men absolutely not. Funkar att tvätta som en vanlig liksom svamp. Med en hårtvål och gnugga under handfatet. Jag äger 15 sådana här, de ligger överallt. Jag har det i handväskan, jag har det i sminkbordet, jag har det på toa. Jag ger bort det till alla mina vänner, har en. De har fått dem i julklapp och födelsedagar och gud vad. Alla borde ha en LO Cosmetics puderpuff. Och om det inte övertalar det, då kan vi inte vara vänner. Okej, okay. Om det nu skulle vara något verktyg i den här så är jag jävligt glad att det är puffis. Puffis! Det är glossis! This is... Infinity Gloss. Nej! Oj! Det är Matte Attack. Jag använder typ inte Matte Attack. Det här var en sån produkt som jag menar att jag kan inte riktigt säga. Det här är deras matta primer. Jag vet att den här är jättepopulär, men jag är så fucking torr att matta primers går inte att testa för mig. Alltså jag kan inte ens utvärdera dem. Och eftersom jag inte sminkar så mycket andra människor, så blir det liksom inte att jag kan utvärdera den här helt. Men det är en fullstorlek. Det är deras Matte Attack som är deras matta primer. Den är otroligt populär. Och jag har en riktigt oljekompis som skulle uppskatta den här. Så den här lägger jag nog i hennes hög. Vad säger Sia? Sött. Fullstorlek. Vi har bara fullstorlek hittills. Inga bebisar. Ingen utfyllnad. Eller du kan se det här som utfyllnad hur mycket du vill. Men det här är något av det bästa LO Cosmetics har. Så det här är ingen nagelfil hörni. Hittills alla. Vi är på fucking lucka 12. Och vi har bara fullstorlekar. Försök att fucking hitta en adventskalender som gör det. Den här använde jag nyligen. Tutorial. Var det latte makeup? Nej. Jo, jag gjorde nog en latte makeup här på YouTube. Och då var ni så många som bara, vad har du använt för penna? Varför har du inte sagt numret? Och det var för att mitt nummer var så fucking avskaft. Men det här är alltså en greige. Det är alltså en beige och en gråa ihopkombinerat. Så den är som en väldigt kallbrun typ. Fruktansvärt bra. Oj vad bra och oj vad smickrande. Crayons. Det heter lipstick. Jag tror att det här är läppstift. Då tror jag, om jag ska gissa vilket läppstift, så tror jag att det här är Majestic. Jag är så jävla bra på mitt jobb. Det här är Majesticen som är deras typ fulltäckande, alltså högpigmenterade, superåterfuktande satinläppstift. Jag vet inte om de kallar dem satin eller matta eller... Nej, det står bara läppstift, de definierar inte det. Och jag tycker att det är ett satin, alltså traditionellt läppstiftsformula. Inte helt matt, men inte heller glossy liksom. Och vi har fått matchande cherry då, som är den typ roströda. Jag vill inte kalla den röd, för det är inte vad den är tycker jag. Den här roströd, förpackningarna är dödliga. Och kolla här, det är typ som en mörk roströd. De här är så jävla bra. Jag tror fan att min cherry kanske är borta. Jag kanske måste lägga den här i min egen hög. Och då är ju tanken också att cherry liplinen då ju ska matcha. Svinigt bra alternative to give us. Jag behöver inte ens kanske öppna mer. Jag måste bara känna. Vi har alla en palett här någonstans. Du vet att jag kan inte... Jag kan inte... Jag kan inte... Jag älskar LO Cosmetics så himla mycket. Hej svamp! Är det den nya eller den gamla? De har två svampar numera. Det är en OG. Otroligt populär svamp. Det har varit en av mina favoriter. Tyvärr, och det säger jag med all kärlek jag har, så tycker jag att den här inte... nu vet inte jag om de har gjort om den nyligen eller så, jag kan inte svara på det. För den är bra, den är fortfarande svinbra. Men den går sönder lite för fort när jag tvättar den. Jag kan spola den här och spara den. Men de har släppt en ny variant som jag testade för några veckor sedan. Som är rundare och
större sned om man säger. En lite mer traditionell form. Men jag föredrar den här formen för den är så god att komma i ordning och så med. Så jag ska kolla om de har gjort om det någonting. Jag tyckte nämligen att det var någon som sa det. Jag kanske hittar på det, det är inte ovanligt. Jag hittar på ganska mycket. Men ni sväljer det med hull och hår så det är ingen fara. Skitsamma, deras svamp otroligt populär. Med all rätt, när LO Cosmetics släpptes för då 5-6 år sedan, då var det den enda jag använde jättelänge. Så I really like it, jag tycker bara att den går sönder lite för fort. Det kan också vara jag som är bara i klantarsen, men ja, det här är också, det här är inte, det här är för tung för läppstift. Ah, okej, okay. Det är Velvet Couture igen, men därför, den är för tung, alltså det är tyngdskillnad på de här och till exempel Fantasticken som ni vet är the best formula. Det här är också deras Velvet Couture i Nougat, eller? Ja, Nougat, och det är deras typ kalla, beige ton. Om du gillar latte lips nu, tänker en brun liner, Grace skulle funka, fucking amazeballs. Och sen den här bara i mitten, oh, ljuvlig, superfin formula, har redan pratat om den i den här videon. I love that for us. 16. Det här är också en produkt från LO Cosmetics som inte, den är inte gjord för mig. Det är inte tänkt att jag ska älska den. Jag älskar den ändå. Den här har funnits så länge att när den här kom så sminkade jag fortfarande professionellt. Alltså jag sminkade andra människor dagligen och har därför använt den här en hel del. Den funkar inte för mig. Det här är i alla fall deras ögonskuggsbas och den heter Till That End. Och det är en matt, ofärgad ögonskuggsbas som jag absolut tycker om. De har också gjort om förpackningen sedan den släpptes, men innehållet är densamma. Eller det tror jag. Jag behåller nog antagligen den här eftersom jag inte har den nu för att jag ska kunna kanske använda, för jag sminkar under mina kompisar och du vet lite sånt där ganska regelbundet. Så jag kanske kan ge någonting, men den här är väldigt matt och för mig som är väldigt torr så är den liksom för matt. Man kan inte älska allting ifrån ett företag, det är bara så, de här är liksom inte gjorda för mig. Med det sagt, jag tror att det är jättemånga som kommer tycka om den för ni är också jättemånga som inte gillar den typen av ögonskuggsbas som jag gillar. Något väldigt så här tungt färgat och så vidare, det är inte för alla, så jag tror att jättemånga kommer gilla den här. Och den är återigen i full storlek. Här är palett, det här är Elements, motherfucker. Det här är det. Det här kanske är något nytt. Nej, det är Elements, oh my goodness. Här är också en lapp i, vi ska se vad det står bara. Det kanske har varit fler som jag har slitit sönder. Let's make December month to remember, it's a time for another shot at extras. Okej, okay. De har nog lite tävlingar tror jag de här dagarna i liksom själva luckorna. Det här hörni, det är här liksom LO Cosmetics, om jag ska bara se om jag kan få upp den här. Nu de ändrade gamet med den här. Det här är sjukt bra. Alltså ni kommer älska det här. Jag vet att jättemånga av er har den här redan för att jag har pratat om det här så mycket och jag vet att ni har köpt den här i mängder, men kolla de här glitterskuggorna. Har ni inte den här så måste ni köpa den här jävla kalendern för den här. Det är 4 stycken special effect skuggor som slår enormt fint. Man kan bara ha dem på locket som de är. Man kan också lägga dem över andra skuggor, de är så fina, det är en fantastisk fin liksom variation utav färgerna. Och är det någonting som passar i en sån här kalender så är det ju definitivt en sån här. Och den är jättefin, ni kommer att älska den här, jag kan lova det. Om ni inte gör det så ska jag, jag vet inte, skriva en sång. Och så jag ska sjunga på ditt bröllop. Eller om du redan har gift dig på din begravning kanske. I love this bitch, it's really good. Ett fin. Här är 2 saker, det är 3 saker i den här. Det är 4 saker i den här. What? Nej, det är 3. Men vad? Now you have almost a full collection of our beloved brow products. They can be used in multiple creative ways. Of course, bitch. Förlåt, nu är jag. Nu går jag in i min bitch era när jag är för taggad för min eget bästa. Vi har alltså fått deras Infinity Power Brows och det är en, ni vet, så här sketch, alltså som en, ni vet, tuschpenna och en penna liksom, typ lite likt de vi fick innan. Och sen har vi också deras Tinted Brow Gel med Maximum Hold och den har vi fått i, vi har fått den i blond auburn. Här är det också, vi har fått så himla många alternativ. Att här kan ni definitivt testa er liksom fram vilken färg ni vill ha. Och det här är helt sjukt, det här är en lucka liksom. I love it! Really really do love it! Alltså wow, jag blir så glad, så många grejer. Här är läppstift igen. Åh, oh, vi har fått
en Latex Fever High Shine Multi-Use Liquid Lipstick. Vilken färg vi fått? Är det här wine eller? Det står inte på utsidan tror jag, men jag tycker det ser ut som wine. Jag ska visa er. Ska bara... Plast. Klistermärken. Det är wine. Ja. Wine Latex heter den här. Och det är, jag hoppas kanske att ni ser på sidan. Det är en mörk, röd, lila-ish. Och den är så sexy. Den här är också jättefin som en lip. Nej, det här är cheek. Det här är lip. Ja, det är i alla fall ett liquid lipstick med high shine. Så det är som en jättepigmenterad gloss som sitter skitbra. Gublig! Och nej, jag hoppade över 10 förut, eller? Oh my god, nu sitter någon jävel och kokar i Älmhult. I'm sorry. Vi hoppar över till 10. We did not. What? The most wonderful time of the year must include yet another surprise. Jag måste kolla på de här extra sen. Det får ni kolla på själva. Men det här är deras nya läppglansformula. Och det här är i färgen Glazed Sugar. Men den här! De har släppt 3 färger. En genomskinlig. En rosa. En bronsig. Jag har bara hunnit testa den genomskinliga och den bronsiga. Är det här en egen färg? Ser den ut så här? Oavsett så är det här en helt ny formula som jag lovar att majoriteten utav er inte har hunnit köpa än. Fan, jag vill nästan springa ner och hämta den, men det kommer jag inte göra. Jag är ju på övervåningen nu. Skitsamma, vi har fått ett fucking fullstorlek av deras nya läckglans i 20. I'm excited about it. 20, vi har fucking 6 luckor kvar. Vi har fått Sao! Det här är deras crayon i Sao. Och jag har inte den här hemma just nu. För att jag tror att den har varit restad ett tag. För att de har bytt förpackningarna. Men det här är crayon i Sao och det är en silvrig jättemetallik. Den är så fucking fin på vattenlinjen eller i inner corner eller på hela locket eller som grafisk liner eller whatever. Åh, tänk er Sao tillsammans med den här nagelfärgen jag har. Oh, en av mina absoluta favoriter. Okej, okay, allt är mina favoriter. Jag ska sluta säga något annat. 21! Fantastik! Ja! Gud, jag trodde att jag skar mig, men det gjorde jag inte. Förlåt, jag blev distraherad. Vi har fått deras Fantastik. Återigen. Favorit! Och det här är så fucking mycket favorit. Förstår ni hur många videor jag har där jag pratar om Fantasticen? Det här är Goldstone som är en väldigt varm färg. Min absoluta favorit är Pink Opal. Alltså mängder utav, alltså jag har gått igenom jättemånga Goldstone också. Så här ser de ut, ni har säkert sett dem 1000 gånger. Och det är alltså en glansig formula. SPF i sig, jättebra. Lyster, läppbalsamskänsla med läppstiftsfinish. Och Goldstone är som sagt en lite varmare rosa, medan Pink Opal är en lite mer neutral rosa. Jag har gått igenom flera stycken Goldstone, men jag har gått igenom typ 10, 15 Pink Opal. Alltså jag vet inte hur många jag har köpt genom åren. Det är också en sån här produkt som alla i min närhet bara får av mig. Jag bara, ingen har en födelsedag. Eller, någon har en födelsedag. Jag har ingen aning om vad jag ska ge. Puderpuff, Fantastic. Varsågod. Absolut fucking ljuvlig. Och ja, vi har fan 4 kvar. Jag ser vad sista är. Jag blir så glad. Det här är också något palettigt eller något. Jag blir helt svettig av det här. Ah, this is what I mentioned! Okej! Okay. Did not see that one coming either. Det här är deras relativt nya med. De släpptes i slutet av förra året. Absolut avgudar. Det här är deras Duo Dimension i färgen Zone. Som är den varma duon. Och de här är typ ganska... de har en high shine. Sitter fint hela dagen och ganska lågpigmenterade så att man kan bygga upp dem väldigt fint. Passar på många hudtoner. Man tror att de inte kommer göra det, men de är så pass pigmenterade och uppbyggnadsbara att det är inga problem att ha på dem på en mörkare hudton. De här är jättefina. Alltså så fina. Vi har 23, 24 och 25 kvar. 23 har vi också något stort. Nu jävlar. Nu har de dragit i bort här i slutet. Jag bara känner det. Du vet, jag kissar snart på mig. Vad är det här? Jag fortsätter bara säga, det här är min favorit och det här är min favorit. Men jag säger verkligen det, L.O. Cosmetics är typ mitt favoritmärke.
Och det här är min favorit. Det här är blotting powderet. Och vi har fått en fucking full storlek. Det är ett jävla skämt. Det här är egentligen tänkt som ett nedmattande puder under dagen. Det har oxalit i sig som är en sjukt dyr ingrediens, ska jag säga. Som gör att det liksom aldrig blir kakigt med sminket. Men jag som är torr älskar och använder det här som ett setting powder. Jag vet att det är tänkt och gjort som ett typ så här translucent så här fylla på puder. Men det är så jävla bra. Är ni oljiga och vill vara mindre oljiga, då är det här the powder. Like the powder. Köp det, tacka mig sen. Skicka ett brev. Julafton. Nu kommer anledningen till varför alla här inne, oavsett vad du har testat, hur mycket av det här du äger, alla, för det här gissar jag är limiterat till adventskalendern. Jag ska läsa lappen först. Okej. Okay. Linda has prepared a surprise för den här luckan, men det får jag titta på sen. Vi har fått sparkle ögonskuggorna som jag är besatt utav, som jag använt hela sommaren. Det finns 1000 Instagram inlägg typ i en helt ny färg. Som jag gissar bara är för kalendrarna. Eller åtminstone just nu. Den här finns inte. Och de brukar vara duktiga på LO Cosmetics och berätta om hemligheter för mig. För att jag har tjatat till med det. Kolla den här färgen. Nej. Jag måste testa på handen. Den här kommer jag ju obviously att behålla själv. Nej. Kolla. Jag, allt jag gjorde nu var bara svepa ut den. Aj, fy fan vad fin. Kolla duochromet eller? Jag orkar inte mer. Jag orkar inte mer LH. I can't take it no more. Älskar den. Babies, babies. I love that. Åh, jag ska lägga den där borta så jag... Okej. Okay. Och jag vet vad som är här i. Kan du gissa? Det är såklart ett setting spray här i. Och det är väl den bästa av dem. Yes! Woo! Happy holidays creator, we hope you've loved our holiday in calendar. Fuck yeah, jag ska bara ta bort det här glittret innan det torkar kommer på. Annars kommer jag glittra ner allting på hela det här bordet. The setting spray, är det något de har fucking gjort utmärkt så är det setting spray. Setting spray, setting spray, setting spray. Den här är så fruktansvärt bra. Och med det sagt så vill ni se hur innehållet ser ut. Så här ser den alltså ut då. På insidan. Den öppnas liksom så här. Ni ser att det är ett band här så man kan, inte saker faller ut. Och här är någon som håller upp den lite när, nu medan den. Men här är det då två små pungar på sidan. Och sen så är det en dragkedja här för lite extra utrymme på sidan. Älskar denna. Och wow! LH! Ni gör det igen. Jag visste att ni hade en så jävla hög ribba från förra året. Jag vill absolut ner i kommentarsfältet höra exakt varenda liten tanke. Länken till kalendern finns här nedanför om ni är sugna på den. Den kommer att sälja slut på exakt 1,1 minut. R! Och jag är så glad för er skull, LH. Ni har gjort ett jättefint jobb. Jag ska absolut, när jag har spelat klart det här nu, gå och titta på förra årets kalender så jag kan jämföra exakt i mitt huvud. Men det här är så bra. Så mycket extra produkter, inget... fjöntigt, ingen utfyllnad överhuvudtaget. Bara rolig mix av produkter och I'm very excited about it. Mycket bra jobbat. Hoppas att ni har gillat den här lika mycket som jag har gjort. Och sen tackar jag LO Cosmetics för den här. Och givetvis kalendern som är till en av er där hemma. Kul att ni tittar på den här videon. Glöm inte bort att kika på några andra. Och som sagt, om ni handlar någonting, använd jättegärna mina reklamlänkar som finns under varje adventskalendervideo. Tack för idag!